Ja, det där är bra spelat. Adam Eriksson. Och här, Sjöstedt, han missar! Han missar bollen! Det är inte bara så. Som lyfter in bollen. Här borta kanske det kan bli någonting. Hisrättsson! Och bollen är mål! Och bollen är mål! Det är 1-1. Med 20 sekunder. Jag säger, och en kläm! Så vi gör 3. Hur säkert som helst. Ja, hade Andersson kastat sig åt rätt håll, det vill säga till vänstra. Nu finns det här. Då nickas den i mål. Det är Razak som... Here comes the music. Boom, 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 boom. I'll shoot you right down. Boom, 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 boom. Ow, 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 ow. Boom, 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 boom. I'll shoot you right down. Ledarna också som får fundera på såklart när titta på när eran dos också balanseras. Självmål.
tidigt. Kennedy gör vad då? Jo, han lägger den till Arlov! Men vad gör Arlov? Men vad i hela världen gör Arlov? Han har öppet mål.